Jag tänker så här, jag ska inte ljuga. Det ser ut som skit här hos mig ibland. Alltså jag fattar om det kliar i era fingrar när ni ser det här, men alltså vad fan ska jag göra då? Jag orkar inte. Så här ser det faktiskt ut hemma hos mig ibland. Jag är... Ja, men om vi tänker i mitt kompisgäng. Hanna, hon är en av dem som städar undan allting på en gång. Sen finns det ju vissa... Det finns en annan i mitt kompisgäng som är precis som jag. Du ska få se, men hur fan vänder jag en kamera? Filmar du själv? Ja. Jag vet inte hur man vänder. Det blir nog fel. Jag hade kanske inte ens filmat. Nej, då får vi börja om. Morgon. Igår fest. Vi ser hur det ser ut. Fy fan. Handdukar. Det är inte kul. Det är inte kul att ta bort det här. Och det känns faktiskt skönt att jag inte är ensam. Så att just nu ser det ut så här, och jag har tänkt att jag ska ta tag i den här städningen sen i måndags. Och det är lördag idag. Så måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Och jag tänkte att jag skulle unna mig själv en liten så här spadag. Det är ju 2 dagar kvar till jul, så jag tänkte att jag skulle använda den här bland annat, en ögonmask. Men alla instruktioner står på koreanska eller kinesiska. Alltså jag vet inte, det är ett tecken som jag inte kan tyda. Jag förstår ju att jag ska sätta den på ögonen såklart, för det är ju en eye gel mask. Men hur länge? Jag tror att jag behöver äta lite frukost faktiskt. Klockan är 12:24 och jag känner, jag är så hungrig att det liksom att jag skakar, men jag är inte sugen på någonting. Det är därför jag har skjutit upp den här frukosten så länge. Jag har varit vaken sedan 20:10 ungefär. Nej, 20:09. Nej, jag kommer inte ihåg. Hur som helst, jag har varit vaken i några timmar. Jag känner att jag har liksom inte riktigt haft koll på mig själv de senaste dagarna eller veckorna. Ni vet såhär, jag kan typ inte, ibland kan inte jag ta hand om mig själv. Som ni ser på min lägenhet just nu, det representerar liksom hur det ser ut, min hjärna. Stökigt. Ibland är mitt liv så ostrukturerat och ja, jag vet inte. Jag var till optiken igår för att jag har haft problem med mina linser ett tag. Och jag tycker att min syn har försämrats. Och sen förra veckan så ringde jag och bokade tid och sa att ja, men jag tycker att min syn har blivit sämre, så jag skulle vilja göra en synundersökning. Sen kom jag till optiken igår och får testa först med linserna. Testa och se liksom först höger öga, så ska jag läsa av några bokstäver, och sen vänster öga. Och på vänster öga där ser jag ingenting. Sen ber hon mig ta ut linserna, så jag tar ut min högra lins. Och sen när jag ska leta efter min vänstra lins, jag bara, jag hittar den inte. Då har jag inte ens en lins i mitt vänstra öga. Så att jag kommer till optiken för att jag har sämre syn. Och så har jag bara en lins i ögat. Alltså fattar ni hur pinsamt det var? Jag bara, nej ursäkta mig, jag hittar inte min lins. Skulle du kunna kolla ifall den är där? Så tittar hon med en lampa och bara, nej tyvärr ingen lins vad jag kan se. Nej. Jag vet inte hur länge jag har gått runt med bara en lins. Max en vecka tror jag i alla fall. Inte mer än så, för en vecka sedan då hade jag glasögon på mig. Ja. Springer du på varje vecka? Men du har ingen öppnare. Du ska få upp den här. En glasögon. Till och med mina blommor mår skit idag. Oj. Oj, nej den gick inte. Den här mår inte heller så bra.
at my lovely kitchen. Den här fick jag hos optiken igår förresten. Jag hade förändrad syn utan linser faktiskt. Jag var inte helt ute och cykla. Det är tydligen en jävla flippegrej, den här ska jag träna. Och jag vet hur jag är, när jag har fått liksom övningar från sjukgymnasten, tandläkaren eller optiken, jag gör inte dem. Så kommer jag tillbaka och bara... Till och med när jag var hos en psykolog och skulle KBT-träna så kom jag tillbaka och hade fejkat mina uppgifter. Hon bara, ja, jag ser ju här att du har inte gjort det du skulle göra. Ja, jo. Det man ska göra då, det är att man ska... Nej, här. Så här. Och sen ska man flippa. Så säger jag ingenting. Och nu är det tydligt. Ska jag flippa. Och nu är det tydligt. Och nu är det suddigt. Ja, men det här ska jag i alla fall göra. Jag får väl ställa alarm eller någonting, jag vet inte. Helvete, mina diskmaskinskapslar är slut så jag måste diska för hand. Alltså, det känns bara som att jag jobbar uppförsbacket här med fan hela tiden. Jäklar, vänta jag ska ta bort min fula tvättkorg. Jag var tvungen att testa det här, för jag har nämligen köpt en bygglampa från Rusta. Nej, Jula. Jag blandar alltid ihop de två. Jag har köpt en bygglampa. För ni vet, i min förra vlogg så testade jag att göra en sån här ringlight och det blev lite gult ljus. Så då var jag till Biltema och köpte en ljusslinga med blått ljus istället. Nej, inte blått, men vitt ljus. Cold white, kallt vit. Men jag har inte hunnit testa den än. Men i alla fall så köpte jag en bygglampa. Jag kan dra tillbaka den här. Nu får ni... Aj, oj. Så här ser den ut i alla fall. Vi kan släcka den så ser ni bättre. Ja, oh, shit. Men ser ni vilken jävla skillnad? Så här ser bygglampan ut i alla fall. Det jag har gjort då, det är att jag har ställt den framför mig. Och så har jag vinklat ljuset ifrån mig. Och sen har jag satt upp ett stort vitt papper. Så där ser det ut. Så lampan står där och sen riktar den ljuset mot det vita pappret. Vilket gör att det vita pappret reflekterar ljuset på mig istället för att jag ska ha bygglampan rakt i mina ögon, för då ser jag ingenting och det blir överexponerat. Det här tycker jag blev skitbra. Och den här kostar typ 200 spänn. 249 eller något sånt där. Hur som helst, jag har satt på en ansiktsmask. Det blev inte den där som jag hade tänkt prova i morse, utan det blev en från Glam Glow. Jag hittade när jag städade en gammal glossy box med saker som jag helt hade glömt bort att jag hade. Och det här är ju ingen sponsrat överhuvudtaget, utan den här fick jag för typ ett år sedan. En ansiktsmask låg här i, en cheek mask. Och det står på engelska så jag vet exakt hur man ska göra. Sen fick jag ett presentkort på müsli. Jag vet inte, det här har säkert gått ut eftersom att jag fick det här 2017. Sen fick jag en facial cleanser. Och den här stod på spanska så jag vet inte riktigt. Dr. Papa. Det här är i alla fall för hår, läppar, skin. Ja, lite allt möjligt. Den här lilla rackaren har jag ingen aning om vad det är. L'Occitane. Crema de restaura legera. Cream facial. Cream viso light. Alltså vad fan. Lyfte gesichtscreme. Ja, jag vet inte. Den var väldigt liten i alla fall. Jag kan tänka mig att den här kanske är lite dyr. Jag får googla. Ja, men det är väl kul när man hittar saker som man helt har glömt bort att man har. Jag är nästan klar med städningen i köket. Jag tänkte att jag ska åka iväg och slänga lite sopor och då kan jag passa på att köpa diskmaskinskapslar. Jag har diskat lite för hand, men till slut, alltså jag tycker det är så tråkigt och så värdelöst. Jag skulle behöva dammsuga hela lägenheten nu, så jag tänkte göra det snart. Men alltså den här lampan var ju hur nice som helst. Nu ser man ju den här fula sladden, men jag tänker att om jag ska göra en ordentlig video någon gång så får jag väl bara sätta sladden där istället. Men i alla fall ett bra tips om ni vill göra en billig studiobelysning. Jag tänkte typ först be om ursäkt för att den här vloggen förmodligen är så jävla tråkig. Jag har liksom städat hela dagen, jag tror klockan är 3:30 nu. Men samtidigt så är det så här, ja men vissa dagar i mitt liv ser ut så här. Och jag tänker liksom inte göra mig till för att så här, nu ska det bli en rolig vlogg. Så nu tänkte jag åka och testa massa sjuka grejer. Alltså nej, det har inte jag tid med. Så här hänger jag lakan. Jättebra. Jättebra. Nej, det här blev ingen bra. Så. Kanon! Och titta vad smidigt nu med min fina studiolampa. Nu har jag riktat den här mot min... Oj. Nu har jag riktat den mot min vita vägg som reflekterar... När jag står här. Alltså jag är så jävla nöjd och smart och
Vad ska vi göra nu då? Vi kan gå och kolla på köket, för det är faktiskt klart. Dun, dun, dun. Kolla vad fint. Ja, ah, här är lite disk, men det ska jag diska. Men annars är det helt städat. Ja, ah, nej, det var det visst inte. Den där ska... Hej, jag tar med kläder till dig. Fan vad schysst. Vi ska åka och slänga lite sopor, förstår du? Ja. En paprika. Ja, ah, ska vara champinjoner? Ja. Vi ska göra bok, ska vi göra. Varför jag hittar ingenting. Den här. Jag försökte gå under kameran. Nu har jag slängt sopor, jag har pantat och vi har lagat mat och ska börja... Ja, lagat mat har jag inte gjort. Sa jag det? Ja. Vi har köpt mat så vi ska börja laga mat och klockan är 17.09. Och Agnes även här. Kyckling röd curry. Kyckling röd curry och sushi. God jul. Hej då tjejer. Oj, nu håller mitt batteri på att ta slut. Klockan är 12:30 och jag ska gå och lägga mig nu. Tjejerna drog precis. Och gud vad var jag skulle säga. Nu minns jag inte, bara för att det blev så. Jo, jag skulle säga att vi åkte pulka idag. Och då gör man det så här, man gör ett hopp ner med den här, vet du. Ja, köra. Men det ligger inte på magen, tror jag. Ja, på magen. Nej, inte på magen. Nej, på magen. Nej, nu är det kört. Det var kul. Och jag trodde verkligen inte att det skulle vara kul. Alltså, jag var så icke-taggad. Men det var faktiskt roligare än väntat. Och imorgon då fortsätter städningen, för att det är inte färdigstädat. Och nu efter att tjejerna var här så är det ännu stökigare än vad det var innan. Eller nej, nej, men innan de kom i alla fall. Men gå natt på i alla fall. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Vi ses i nästa. Hej då!